Jublande och viftande med vimplar och kepsar marscherade Ängelholms grundskoleelever in på idrottsplatsen för att delta i skololympiaden. Precis som sommarens OS i London var det en upplevelse för många av deltagarna. Det var roligt att komma till OS. Jag såg jättemånga folk. Att de glodde på en och det kändes pirrigt. I London i OS slogs idrottarna om medaljerna och de som nådde prispallen jublade. I Ängelholm hoppar och springer eleverna och... Vi leker. Vad leker ni? Vet inte. Ska man inte tävla på OS? Jo, egentligen, men vi gör lekar. Ja, men det går väl bra att ha ett OS utan tävlingar. Fast i och för sig blir det ingen prisutdelning, men... Det är ganska speciellt, men det är ändå kul att man tar tag i och så man kan samla hela kommunen då. Kommunens rektorer kläckte idén om en gemensam olympiad utan tävlingar. Och tillfällige OS-generalen Fredrik Andersson blev rörd av att se alla eleverna samlade. Ja, mitt hjärta är fantastiskt. Alltså det är en obeskrivlig känsla. Liksom. Man såg alla leende. Man såg liksom, och man kände riktigt känslan på alla som var här. Alltså det här är ju stort.